gott om folk om. Hej, Ponske. Hej. Hej, gott folk. Välkomna till den här sprillans nya videon. Har de C850 här i min hand? Varför tänker ni då? Jo, därför att den här kanske ska in i min 710i ifrån NZXT. Det här är ju, gott om folk om, ett betalt samarbete med NZXT, min sponsor. Mm. Som vi i och för sig så många gånger innan har gjort vid dator och bygga videos. Folk tycker ju om detta. Och vi tycker ju om detta. Ja. Och idag så ska vi göra en sprillans ny vit datorbild. Det här är moderkortet från NZXT. Och då behövde vi en ny processor. Ja. Så då köpte vi en sådan. Så vi ska egentligen göra om den datorn till en helt sprillans ny vit bild. Så det blir kul. Mm. Så jag tänkte vi kunde ta och packa. Vill ni veta någonting mer om detta så står allt detta i beskrivningen. Det är bara scrolla ner och så står alla sakerna där. Kan man klicka er fram till alla de sakerna. Men vi tar och packar upp allt detta. Gör en liten sån, vad heter det? Timelapse. Ja. Packar upp det. Mm. Och sen så bygger vi. Ja. I vanlig ordning. Ja! Här. Fina. Det glömde jag säga förut, men jag håller på att flytta härifrån. Nu är det ju så här att ni har fått med er om att jag har blivit pappa. Och vi har flyttat till en annan lägenhet. Och i den lägenheten så finns det flera rum. Och ett kommer att vara ett 100% dedikerat kontor och inspelningsrum och slash streamingrum. Så då kommer jag flytta allt detta till det rummet. Så jag kommer flytta hem hela verksamheten. Så det är därför jag håller på att plocka ner kontoret nu. Detta har jag sagt om och om, och om igen till alla streams jag har streamat i. Ja. Så att folk vet väl om detta förmodligen. M2-disk, 1 terabyte. Jättesnabba, de är supersnabba. Gud! Den är fin ändå. Vänta lite nu. Oh my god. Mycket vackert har gjort, bror. Men. Det var vackert. Du gjorde med det. Nej, jag fick en sån perfekt vinkel. Det var något. Idiot. Whippet har, jag vet inte hur många såna här Whippet har, men det är väldigt många. Jag har använt dem alla dock, åter om igen, så de är väldigt välanvända. Ja, jo, så man köpa nya. Fan, hur satt den här nu då? Wow. Oj, mycket bra utgångar bak. Åh, det är så gött med mycket USB-utgångar. Jag älskar det. Det är jätteviktigt. Jag älskar det först. Jag älskar mer än dig. Bort med dig. Bort med dig. Det är en disk, där är en diskplats. Disk. Disk uno, disk dos. Mm. Perfecto mundo. Så. Skruva fast den här. Idiot. Ja. Tryck! Den är så god den. Ja. Yeah. Åh nej, bara fokus. Smack! Nej. Så då, nu då? Nu då! Vet du vad som är så sjukt ballt egentligen? No. De har ju släppt så här How to build eller build along with me. Mm. Som man kan köpa tillsammans med den. Man köper ett datorpaket och sen köper man, så får man med den här boken. Och så gör man exakt enligt boken varje detalj. Mm. Så har man en komplett dator sen. Mm. Dessvärre så har de inte släppt den i Norden ännu. Nej. Men när de gör det så tänkte jag att vi skulle bygga en dator. Igen. Med bokens hjälp. Ja. Och kanske eventuellt se ifall vi kan ha en giveaway på. Ja, det är coolt. Så jag ser en bracket ut.
Det är så här, kylan sitter på själva moderkortet. Nu har vi stoppat i kylan här. Vill du berätta lite? Kylan kommer sitta här fram. Tre stycken vita fläktar som drar in luft genom kylan rätt in här. Sen kommer vi ha tre stycken fläktar som drar ut luft rätt ut där. Sen kommer vi ha en fläkt här som drar ut luft rätt ut där. Så vi håller på att montera fläktarna här nu. Så det blir nice. Mm-hmm. Och det här är jättebra att man kan bara ta ut den här. Ja. Och sen så... Nu! Oj! Nej, oj! Nej. Ska det vara så här? Ska det vara så här hårt? Det här blir snyggt, bror! Oj! Ja, oh. Men ändras... Men du har det på borrinställning. Det är så mycket fläktar i den här nu. Att den här kommer flyga iväg. Ja, 100%. Kom. Wow! Åh! Oh! Det som händer nu då är följande. Powersupply-uniten ska in nu. Kablarna sitter fast här, som ni kan se. Och den ska jag rätt in. Och upp i förra. Det finns fästena. Ni som har sett de förra videorna vet att det funkar. Man sätter fast PCU:n på ett bracket här. Och sen så slider man in, skruvar åt. Slide in! Inga problem. Okej, okay, rappen folk om, alla fläktarna är på. Det är synd dock att det är vintertid nu, för att det blir mörkt direkt. Mm, klockan är bara ett på eftermiddagen. Nej, inte. Den är halv tre. Ja. Men! Fläktarna är på här, där rackar det på, fläktarna är på och amazing kabelverk på baksidan. Små kablar. Mm. Yeah. Och det är för ledsen då som går dratt lite. Det är för ledsen, ja. Så det går ledd i allt möjligt. Nu ska vi stoppa in den här härligheten och koppla till moderkortet och koppla till hårddiskar och koppla till allting helt enkelt. Mm. Det är ju PSU:n. Mm. Det är där all power kommer. En sätt XC-PSU också. Jaje! Bula! 80 plus gold! Mm. 850 watt. 850 wattus. Jag behöver en kabel till. Oh, gud! Peruken. Mm. Jag tycker att kabeldragningen är bra än så länge. Ja. Nu kör vi. Oh. Så bara klick. Got it. Det är så bara klick. Åh nej. Bror. Vi har ett problem. Nej då. Vi kan inte sätta på den efter. Det är bra. Nej. Ska vi dra över kablarna då? Åh, fan vad dumt. Ja. Nu drar vi på själva den här. Tills vidare. Vi ska lägga ner datorn nu. CPU coming up! Du. Jag har ju lyckats böja både det ena och det andra förr i tiden. Jag... Vad gör du? Varför håller du den så då? Jag har en jättebra view här nu. Jag sätter på den nu. Mm-hmm. Jag får bära eller brista. Det vet jag inte. Ner med den rackaren där. In i den så. Den här kylan är inte bara vit och har en riktigt fin puck, den har kylpasta på också. Mm. Men det här säger vi typ varje gång vi bygger en video. Ja, och det är koppar där. Koppar. Mm. Kan man få hitta i Minecraft bland annat. Har de lagt till en update nu?
Nu kör vi. Det är på tiden jag väntat flera år. Nu kör. Så ja. Åh! Ho! Hur många gånger har jag tappat den här skruven ner i moderkortet? Jag vet inte. För många gånger? Ja. Har det hänt någonting någon gång? Nej. Peppar, peppar. Ta i trä. Varför peppar? Jag vet inte. Det är för att det kommer från det trä. Jag smakar lite salt över axeln när man går till en katt. Ja, men det här är ingen... Vi får fråga dig Jinx, för han är ju bra på sånt. Det här är ingen katt. Nej. Var det ett oskämt med Jinx, eller? Ja. Hä? Ja. Det var lite kul, var det faktiskt. Där har vi den. Ge mig skruvdrag. Nej, inte skruvdrag med den här. Gud förbjuder. God forbid. Att något händer här. För att vi har ju ställt in den så bra nu. Så nu säger det bara... Inte för löst heller. Nej, det är det som är så äckligt. För alla olika starka. Du är supersarka när det händer. Löst för dig kanske är ett år för mig. Ja. Yeah. Så! Woo! Kablarna. Nu då? Kablarna ser jag här då. Kablarna! Så! Och här har vi vita Vengeance. Woo! LED-minneskort. Ja då! Stopp! Tjus! De är också väldigt jobbiga att dra i. Ska vi? Varsågod. För det är lite som frasigt. Ja. Det är frasigt. Varför frasar det här? Jag fattar inte varför det frasar när man trycker i den här. 64 GB RAM. Det är 64. Vill du ha äran? Mm. Du. Åh, herregud, min skapare. Kolla vad enkelt det var. Tada! Whoop whoop! Whoopidoopidoopoop! Yeah! Vi är live! Chris Whippet! Sista steget nu då. Mhm. Eller ja. Typ. Vi ska få in grafikkortet. Allt inkopplat och klart, färdigt och trixat och fixat och donat och grejat. Jag tror den sitter där nu. Mhm. Pröker upp den. Tju, alltså sådana grafikkortet är inte så... Så, nu sitter den där. Vadå? Jag har tappat bort de här skruvarna som ska sitta här. Nej, det har du inte. Jo. Jag har lagt dem åt sidan. Det som är så roligt nu, va? Det är att vi kopplar in den här nu. Mm. Mina hårdiska kommer inte känna igen en enda grej här. De kommer vara lite vilsna, men de kommer vara bra ändå, tror jag. Åh, det här har varit nice med ett vitt grafitkort alltså. Mm, jag har också velat ha ett. Så. Och så kablar jag. Cable. 4x4. Cable guy! Det märker vi. Alltså det är ju så smooth! Mm-hmm. Jag är lite nervös. Det är alltid så. Jag tycker NZXT har ett stort tålamod med oss. För vi säger alltid att det här går jättebra. Mm. Och sen är vi väldigt nervösa mitt i videon. Mm. Och sen är det slutet bara, det gick ju bra. Mm. Nu kör vi. Jo! Jag swishar att vi ska hoppa dina. Svush! Ja, jag ska bara dra plasten. Jag fick inte bort all lim! Så dra plasten också. Nu drar vi plasten. Ja. Oh, big moment, oh. Big moment. Vänta lite nu, jag måste få på dem här. Så. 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 Är du redo? Jag är redo. Nej. Det här är viktigt nu. Det här är ett kritiskt moment. Väldigt kritiskt. Jag ser ingenting som lyser. Nej, ingenting som lyser faktiskt. Jo, nej, det var kameran jag såg.
Den vänder vi sen, men... Pucken, ja? Ja. Ja. It's alive! Det var det sjukaste jag har varit med om. Jag hoppas att det funkar nu när vi öppnar upp här. Mm. Jag vet inte, klockan är ju 0:40. Nej. Mm. Det... det var det sjukaste. Du driver. Vad enkelt det var. Jag var legit, jag vet inte varför jag var orolig över det. Men jag var orolig över att hårddiskarna inte skulle palla där. Mm. Att du bytte ut processor och moderkort och allt möjligt liksom. Mm. Sen har jag berättat om detta förut. Men det finns ett program som heter NZXT Cam. Som man kan ladda ner. Okej. Okay. Där man kan se allt möjligt i sin dator. Mm-hmm. Typ allt ni kan tänka er. Det vi ska göra nu är att gå in i LCD-displayen och så ska vi ändra den på ett bra sätt. Och du, här ser du ju bannerna i moderkortet också. Ja. För att rotera den så klickar man på About Kraken. Sen roterar man den 90 grader. Hej! Sen roterar vi den 180. Hej! Och så roterar vi den tillbaks. Nej! Okej, vi fixar den så då. Hos folk, ibland så funkar ju inte utrustning som man vill att det ska göra och då blir saker och ting korrupta. Och det blev faktiskt outrot som jag och Paul ska spela in. Så nu får jag spela in det med en annan kamera, annan klädstil, annan frisyr. Men det funkar ändå. Jag skulle visa hur man byter GIF i en ZXT Cam. Kom, följ med. Vänta, jag kan ju faktiskt göra så här. Här gott folk, kolla här. Välkommen till mitt skrivbord. Här har vi någonting som kallas för en ZXT Cam. Jag vet inte om jag hann visa det eller om det blev korrupt där. Men Polski, film in, du vet. Här inne i en ZXT Cam så har vi Lightning. Det har vi. Very, very Lightning. Och så går man upp till Galileo. Så går man upp till displayen här. About Kraken. Där inne behöver man bara gå in ifall man ska ändra hur pucken är vriden i digitalt sätt. Men giffen är... Här har vi giffen. Så man kan gå in och så kan man uploada en gif. Och då kan vi... Nu uploadade vi ju den här giffen igår. För vi laddade ju ner den giffen där. Och då kan man till exempel då edita giffen. Då gör man lite så här. Och då får man med hela den här kissemissen. Felix heter han tror jag. Trycker man på save. Och tada! Då syns han på pucken där. Och nu ser ju inte ni hur det ser ut i datorn. Så därför ska jag ta med kameran här och så ska jag filma. Och så ska ni få se hur det ser ut på datorn. Här har ni den, gott folk. Katten, giffen. Nej. Giffen, katten. Katten Felix heter han, va? Så ser det ut. Och sen kan jag till exempel då byta tillbaks till... Åh, hallå. Goddag, gott folk. Så kan man byta tillbaks till exempel den. Polskis favoritgif. Då ändras giffen där inne. Ja, nu ser ju ni bara så här. Kolla! Då har vi ändrat giffen där inne. Jesus Christ, vad fin den här datorn blev. Jag säger då det. Så är det med det, gott folk! Där har det, gott folk! Sprillans ny dator, helt white edition. Eller den blir ju vitsvart edition, men det spelar ingen roll för den blir sjukt snygg ändå. Med det sagt, superstort tack till NZXT som fortfarande vill vara med och göra videos med mig och Polski. Det finns länkar i beskrivningen som går till alla de här produkterna som jag har med i den här. Moderkortet, PSU:n, chassit, kylaren, allt möjligt som jag har i den här finns det i beskrivningen länkar som går rätt till varje produkt. Jajamän. Gott om folk om. Glöm inte att lämna en fet tumme upp nu så ses vi i nästa avsnitt. Ha det bra! Hej då!